Men du, Joakim, du har ju bytt yrkesbana lite nu. Och nu är du filmproducent och manusförfattare. Oj, det var svårt att säga. Manusförfattare. Är det någonting du alltid har velat bli eller velat vara? Jo, men det tror jag. Det många inte vet, jag jobbar ju på bio när jag var... När jag var yngre, ideellt. Ja. Och det var ju mitt sätt, i och med att jag hade ingen, alltså du vet ju alla, jag hade en väldigt tuff uppväxt. Ja. Och då var det ju mitt sätt att fly undan in i filmens värld. Så jag jobbade ju och rev biljetter och sålde biljetter och sålde godis och grejer. Ja. Och nu är du där själv. Ja. Fast på andra sidan. Häftigt ju. Ja. Men Jonna, du har ju sagt att du egentligen aldrig ville bli känd riktigt eller offentlig. Och sen träffade du Jocke. Vad tror du att du hade jobbat med om du inte hade träffat Jocke? Alltså, jag gillar inte människor. Så... Nej, toppen. Ja, men typ lager. Alltså, verkligen. Ja, mörkt, långt inne i ett lager. Men tycker du att det här är jobbigt då? Det här är jättejobbigt. Nej, alltså, jag vill liksom inte ens... Ja. Nej, men de är jättesnälla. Ja, du ser. Men Jocke, som du sa, du har varit väldigt öppen med din tuffa uppväxt. Vad kunde det vara för situationer som utspelade sig? Nej, men jag har väl varit med om det mesta i uppväxten. Det var väl väldigt mycket framförallt gaslighting och psykisk misshandel. Ja, men det är väl ett enda långt trauma egentligen. Jag minns väl inte allt. Vissa fragment, vissa grejer och vissa egentligen bara känslor jag känner i kroppen. Mycket har jag fått återuppleva när jag läste igenom papperna. En del kom jag ihåg och verkligen kunde känna så här, okej, det var faktiskt som jag trodde. Det var ingenting jag inbillade mig. Medan vissa saker kanske blev helt nytt och något nytt att processa och ta in. Vad de här papperna, för de som inte vet. Du fick alltså läsa dina papper från... Ja, jag begärde ut mina socialpapper, alla handlingar. Varenda liten rad någon har skrivit om mig under min uppväxt. Och herregud. Och hur var det att läsa igenom dem så där i efterhand? Ja, men verkligen en berg- och dalbana. Och det påminner väl ännu mer mig själv om att vikten att vara en bra förälder och att ge barnen liksom rätt förutsättningar att kunna bli vuxna människor och bra människor och visa empati och ha bra värderingar och förståelse. För jag vet ju att du har med dig de papperna hit. Ja, ett papper har jag med mig. Orkar du eller vill du läsa upp vad det står på det? Ja, men jag kan läsa någon liten rad för de som inte vet... Nej, men det är ju anteckningar då från socialsekreterare, från BUP och det är ju barn- och ungdomspsykiatriska. Så det är ju lite anteckningar de gjorde om mig när jag var mindre. Och här är väl... Hur gammal var du här? 9 år. 9. Och det är ju att jag har regrederat mycket och det är ju när du går bakåt i utvecklingen. Jag befinner mig alltså på 3-4 års nivå. Och jag pratar endast genom en björn, alltså en gossebjörn. Jag pratar om mig själv som en tredje person, typ så här, Joakim är ledsen. Han är mycket ledsen, men somatisk är Joakim frisk, han är inte psykotisk. Men Joakim är deprimerad. Han kämpar för att få vara nära sin mamma. Joakim är mycket orolig för mamma. Han är rädd att hon ska ta sitt liv. Joakim är inte förvirrad. Han behöver inte terapi för egen del. Han är en begåvad pojke. Jo, men gud. För det... Åh, gud. Hur känns det för dig nu när du läser upp det nu? Jag har svårt att se mig själv. Att jag går ut och tänker att jag läser om någon annan, om du förstår. För du minns inte det här, eller? Nej, det här minns jag inte. Nej. Alltså, det här var det förmodligen för mycket traumatiska händelser, så det är helt blackout. För du blev alltså gaslightad och psykiskt misshandlad av din mamma. Så det enda du egentligen ville vara eller få var hennes bekräftelse och kärlek. Ja. Och hon liksom tryckte dig åt sidan. Ja, både ja och nej. När jag trivdes och mådde bra i fosterfamiljen, då ringde hon och sa att hon kanske inte lever nästa gång och såna grejer. Och då satte det igång det här igen och, hos mig och rädslan. Och jag sov mycket under möbler liksom för att ta skydd. Åh, herregud, men hur känner du, Jonna, när du får höra det här? Jag har ju läst mycket av papperna också, men det är så sjukt. Alltså, det är verkligen som att läsa en skräckfilm. Alltså, det går inte att förstå att det liksom har hänt någon. Nej. Och då att det har hänt min man. Det är helt... Men nu när ni själva fick barn,
Alltså vissa känner att de kan, när de får barn, förstå sina föräldrar bättre eller tvärtom. Hur var det för dig eller er? Helt tvärtom. Helt tvärtom? Ja, då försvann den här kanske lilla förståelsen. Mm. För jag tänkte hela tiden att mamma hade ett aktivt missbruk. Hon... Mm. Ja, men att det fanns saker som förelagde att hon kanske inte gav mig den uppmärksamheten jag krävde. Men sen när jag fick barn, då kände jag helt annorlunda. Att jag skulle aldrig någonsin utsätta mig, mina barn för någonting jag själv har varit med om. Aldrig någonsin. Men vad gör ni själva aktivt för att vara liksom de bästa föräldrarna ni kan vara? Men vi är bra på olika saker. Mm. Du är ju struktur, planering. Det praktiska. Ja, jag är väl mer tålamod och pedagogik med barnen. Och lek. Mycket lek. Mm. Och väldigt mycket kärlek har man ju sett. Ja, det hoppas jag väl att de tycker i alla fall. Ja, herregud. Får jag fråga en sak? Mm. Förlåt. Har du försonats med din mor? Jag vet inte om hon lever eller om det är, har du liksom förstått varför hon var som hon var? Nej, och vi har inte pratat på det i väldigt, väldigt många år. Hon har aldrig träffat mina barn och det tycker jag såklart är jättetråkigt. Hon missar ju chansen att träffa två av världens mest underbaraste barn. Och även om hon kanske inte klarar av att möta mig och de frågor jag har till henne, så tycker jag inte att det ska drabba mina barn. För att Lionel är ju 3 och Lunabelle fyller ju 5. Och Lunabelle börjar ju fråga. För att hon är ju van vid att träffa din mamma som är hennes mormor. Som är väldigt aktiv i hennes liv och verkligen bryr sig och ger kärlek. Så då frågar ju hon mig, vart är din mamma? Men om hon skulle höra av sig idag då? Vad hade du sagt? Hade du velat träffa henne? Inte personligen, ja. Nej. Men jag skulle aldrig basera på mina egna upplevelser ta ifrån mina barn där. Och sen kanske jag inte hade åkt och lämnat dem ensamma hos min mamma med tanke på vad som står i papprena. Mm. Men jag hade aldrig tagit ifrån mina barn chansen och träffa henne när jag och Jonna är med om, under några timmar. För det blir egoistiskt. Alltså, även om jag har varit med om det med min mamma så mina barn har ändå rätt till sitt eget umgänge. Fint. Men Jonna, vi har pratat mycket om Jockes uppväxt. Hur var din uppväxt? Alltså mina föräldrar skilde sig när jag var typ 5. Mm. Och jag kan liksom inte ens se dem ihop typ. Alltså det är en konstig grej. Men de har ju alltid varit osams typ. Så det har varit liksom... De har inte kunnat prata med varandra. Det har varit varannan vecka. Och det har, alltså... har du hamnat emellan? Ja, men lite så. Ja. Och det har väl format mig. Mm. Alltså så det jobbar vi väldigt, väldigt mycket på. Att alltid ha en bra kommunikation för vårat förhållandes skull och för barnens skull. Att alltid liksom... Ja, jag hörde någonting om det, att innan ni går och lägger så typ utvärderar ni dagen. Men vi försöker väl kommunicera vad man kan förbättra. Alltså, vi försöker vara väldigt transparenta. Mm. Man fungerar ju så som människa att man är väldigt partisk mot sina egna känslor. Men vi försöker väl gå ifrån det och försöka se från varandras perspektiv och försöka mötas. Och försöka göra det bästa av det. Och bara försöka vara den bästa versionen av oss själva och utvecklas. Okej, men när man är så pass stora som ni är, bland unga kidsen, så kan det ju spridas massa olika märkliga rykten om en. Så därför så tänker jag att jag har bett tittarna redan innan att skriva in vad de har hört om er på Instagram. Och tänkte att ni får slå hål på det, eller bekräfta ryktena. Är ni redo? Mm. Ja, okej. Okay. Det är dags för rykteskollen. Rykteskollen. Okej. Okay. Vi ska titta på skärmen där. Jocke dricker 1 liter cola varje morgon. Jag gör det. Det där är tveksam. Alltså du öppnar ju alla flaskor och burkar men du dricker inte så mycket. Men det har man ju sett på era YouTube. Ah. Alltså att du dricker väldigt mycket liksom... Cola, alltså i sån här, som man, inte burk, utan liksom flaskor. Jag dricker väl det mesta, tror jag. Men jag dricker ju inte upp det, det är ju det som är problemet. Alltså du öppnar ju under 3 timmar. Så, ja, exakt. Under 3 timmar har du öppnat liksom 10 stycken. Men det är ju bara, alltså... Är det någonting du stör dig på? Ja, nej men alltså det står burkar överallt. Okej. Okay. Att de kör öppet förhållande. Oj. Reaktion. Nej, men det där är ju lite myt. Alltså, det kommer väl ifrån... Var det jag som var med i en podd?
Och sen försökte jag förklara att vi har en väldigt öppen dialog. Ja, för jag har fått väldigt många av den här. Ja, men den där vet jag ju. Den där har jag hemsökt. Också att vi har förklarat den väldigt, oj, väldigt många gånger. Vill du ta förklaringen då? En gång för alla! Ja, det är sista gången jag säger det. Nej, men vi, nej, det har vi inte. Och det är, alltså, vi är väl mer... Vi har inte den som är så här... Okej, om du går och är otrogen, då kommer jag kasta dig och bla bla bla. Alltså, så. Utan det är så här... Ja, okej, vill du göra någonting med någon annan, kom och säg det. Men det betyder ju inte... Det var så jag förklarade det också. Men det betyder ju inte att han har kommit och sagt det, eller jag har kommit och sagt det. Så inte öppet förhållande, öppen dialog. Då är det väl mottagande. Det är väl ärlighet. När det är på det där som tänkte så här, aha, jag hade gått och sagt det varje dag. Och då kanske det låter som ett öppet förhållande. Ja. Det betyder inte heller att han hade fått det. Nej. Nej, men det handlar väl om att vara ärlig mot varandra. Ja. Mm. Har ni öppet förhållande? Vi är ärliga mot varandra. Yes! Vi går vidare. De gör bara huset för tv. De bor inte där längre. Vi bor faktiskt inte där längre. Nej, det hörde jag. Vad är det som sker? Nej, men vi mådde inte bra av att bo där. Alltså, vi har filmat alldeles för mycket och... Framförallt jag var aktiverad på jobb hela tiden. La mig jag kolla på tv på kvällen och försökte varva ner. Jag låg ju så här typ och hade någon vilopuls på typ 120. För de som inte vet, när jag har bott i ett enormt lyxhus som det har byggt och det har filmat så länge. Och sen var det väl bara, vad kan man säga, kopplat till jobb. Mm. Alltså det var det enda man påmindes om där. Och till slut mådde man bara sämre och sämre och sämre. Jag fattar det. Så då tog vi en lägenhet som när vi åker från huset liksom... Då är man bortkopplad från jobb. Mm. Först var det egentligen... Så ni filmar i huset? Ja. Men ni bor i en lägenhet? Ja, det var, men det var för jag var ju också där och filmade. Ja, du har varit där. Helvete, min telefon brann upp. Nej. En morgon. Alltså du gick ut och sa, jag måste få tag på Anders Ölvegård. Det var ju också väldigt roligt. Du har att du inte ens kunde mitt namn. Och då gick du ut i alla dina fantastiska följare, eller era... Och alltså den bara puff, sa det bara. Den bara brann upp på något sätt. Du åkte raka vägen dit. Nej, men då åkte jag dit. Ja, han för att du sa att det var ett fuskbygge. Ja. Var det det då? Och, nej, men alltså det där, det är ju en, det var nog, jag skulle säga så här, ni kanske inte hade gjort en besiktning. Nej. Nej. Det hade inte varit till. Alltså fuskbygge är något annat. Aha. Ja. Vi går vidare. Att de fejkar hela spökjakt. Det är faktiskt intressant. Nej. Det som händer, händer. Alltså jag är ju skeptisk själv. Ja. Alltså det händer ju saker. Ja. Men vissa i teamet är ju helt säkra på att det är övernaturligt. Ja. Framförallt medium. Mm. För ett medium lever ju på att kommunicera med det övernaturliga. För ni, de som inte vet det, ni jagar alltså spöken. Jagar vet jag inte om jag gör. Vi kollar om det är händer. Ni först, men ja, ni kollar om de finns där. Ja. Det är väldigt många tittare. Ja. Ja. Och då kan det bli att vissa missförstår här. Ja, men inte fejk. Det slår igen kanske någon dörr ibland eller ramlar ner någon bas. Ja. Men är det paranormalt? Ja, jag vet inte. Kanske korsdrag ibland. Ja. Och det är där vi verkligen försöker kolla också. Du och jag är ju verkligen då så här. Mm. Okej, alla stannar upp. Ingen rör någonting. Nu går vi med värmekamera. Är det någon som har rört den här? Är det någon som har liksom... Ja, det var sista ryktet. Otroligt. Oh. Men ni har ju velat bort från er materiella värld som ni var i förut. Det var lyxhus, jättemycket lyxiga kläder, det var Lamborghinis, väskor, vad mer? Nej, men typ det. Det var väl typ allt egentligen. Allt som kan vara materiellt. Ja. Och nu vill ni bort därifrån. Varför då? Jag bara, varför då? Du har väl alltid, du har väl aldrig varit intresserad av det? Nej. Du har väl mer varit jag? Alltså... Ja. Jag led av psykisk ohälsa under väldigt många år. Mm. Och jag trodde att när jag köpte saker, det lindrade för en stund. Mm. Men sen blev ju bara hålet större och större och behövde spara mer saker att fylla. Liksom, från kanske märkeskläder till stora sportbilar. Så ni har gjort av er med allting nu, eller? Ja, jag har sålt bilarna. Har ingen kvar. Jag har sålt mycket av kläderna, har väl lite kvar. Mm. Men jag insåg väl att jag är inte den personen. Alltså, man hittar väl sig själv någon gång. Alltså, ja. Jag mår bäst av, till exempel, jag har ett stort hockeyintresse. Mm. Och i början när jag gick på hockeyn så satt jag i en loge liksom, för att få vara i fred. Mm. Men jag har insett att jag är den personen som står och skriker i klacken. Liksom. Och första gången, då var det väl väldigt mycket uppmärksamhet. Jag skulle ta bild med alla där och de pratade med mig. Men efter ett par gånger kommer man ju in i det där. Då har ju de sett mig så pass många gånger. Ja. Och jag mår bäst när jag får leva precis som vanligt. Ja. Alltså.
Är det Vita Hästen då, eller är det Linköping? Det är Linköping. Det är Linköping. Linköping. Det är fint. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discovery Plus, där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta.